Hej, Jonas Lorentzon heter jag och jobbar som förvaltare här på Stena Fastigheter. Idag har vi äntligen inflyttning på Gräddgatan 5 här i Göteborg. Där vi har 84 nyproducerade treor och tvåor. Och det känns jättetrevligt att kunna hälsa våra nya hyresgäster välkomna här till Kallebäckstorp. Idag för att välkomna de nya hyresgästerna som flyttar in här på Gräddgatan, och när de kommer och hämtar ut nycklar så bjuder vi på kaffe och lite smörgås. Sen berättar jag lite grann om var garaget ligger, var de slänger sina återvinningar och visar dem lägenheten. Och som inte hyresgästerna vet så har vi en liten överraskning till dem med en liten välkomstpresent, och det är ett paraply, en brandfilt och te. Och sen är även ett litet välkomstkort som önskar dem välkommen hem till deras nya hem.